Jag förstår fortfarande inte. Om närvarande tid och förfluten tid, båda är närvarande i kommande tid. Om vi kan se med blotta ögat en stjärna i Andromeda-galaxen som ligger 2,5 miljoner ljusår bort, då ser vi ju 2,5 miljoner år bakåt i tiden. Men vart tar allt vägen? All rytm, all klang.